Bingolotto presenteras av Volkswagen Personbilar, Semesterresor med Apollo, 30 vitvaror på nätet och Intersport. Allihopa och varmt välkomna ska ni vara till Bingolottos månadsfinal. Hoppas att ni nu kommer känna av den värmen som vi försöker alstra till er där hemma i stugorna nu när det börjar bli riktigt kallt och även en hel del snö. Och ja, det är ju månadsfinal. Det betyder att vi kommer spela miljondubbletten hela kvällen. Alla som kommer fram efter att ha fått bingo, ringt 099 13 300. Ja, ni kommer få vara med mig och ha chansen att bli miljonärer. Och hur blir man då miljonär och hur spelar man bingo? Ja, det finns en viktig del såklart och det är ju den här lotten. Den behöver ni ha, fint grön är den. Är det nu så att ni inte har en sån här lott eller tänker att vi vill ha en till? Ja, då är det enkelt att gå in på bingolotto.se. Eller också så går ni in på Bingolottos app. Där finns den ju också såklart att hitta. Ja, och ett husband det har vi också naturligtvis. Jag tänker bara att jag ska fråga dem en sak. Rickard Åström, kvällens kapellmästare. Om jag presenterar er, är ni beredda att köra då? Jajamensan, det är vi. Ja, det är underbart att höra. För då säger jag, välkommen, här har ni kvällens husband! Ja, där är vi igång och jag tänkte att jag placerar mig direkt vid den här bilen. En splitterny Volkswagen Golf Sportskombi värd 299 500 kronor. Och varför pratar jag om den då? Jo, därför att bilbingot har vi här. 099 14 400. Alla med lott kan ringa in och titta här. Det här är häftigt. Det finns bara två stycken fält kvar. Ett av dem ska vi dra idag. Det ena innehåller 100 000 kronor i kontanter. Det andra, den här bilen. 099 14 400. Lycka till! Kvällens gäst, henne kommer jag älska att lära känna och det kommer ni göra också nu. Ännu mer än vad vi redan gör, det är nämligen Mariette! Hej! Hej! Vad kul att du är här. Så roligt att vara här igen. Igen, ja. Ja. Du var här ganska nyligen. Ja, det är exakt en månad sedan nu, nyårsafton. Jag har en liten fråga på det sen lite senare, ja, tror jag. Ja. Men jag inledde ju med att säga att det var ganska kallt ute nu. Ja. Hur är du? Är du en vinter- eller sommarmänniska? Ja, men jag är vinter. Men du gillar det? Jag gillar inte frysa. Jag fryser lätt. Mm. Men jag älskar ju snö och det där krispiga. Ja. Ja. Jag har ingen aning nu, men är du, alltså, gillar du att åka typ bräda, snowboard och sådär? Mm, jag åker snowboard. Jag tänkte nästan det. Jag är helt värdelös på det kan jag säga. Jaså, men du åker skidor? Ja, på längd gärna. Ja, ja, ja. Inte så mycket nerför. Jag är lite rädd när det är sådär isigt. Ja, ja, det ska det helst inte vara. Nej. Men puder är härligt att åka. Ja, det är det. Mm. Du, då vet du hur man spelar bingo, eller hur? Ja, stenkoll. Mm. Då gör vi så att vi välkomnar alla till ettans bingo. Yes. Bland radvinsterna kan du vinna upp till 5 000 kronor i kontanter. Du kan också få välja vinsten själv för mellan 5 000 och 25 000 kronor. Välj till exempel glittrande presenter, skönt vintermode eller skaffa en stor härlig TV. Du har också chans på finalspelet och 3 miljoner kronor. Lycka till! Ja, lycka till naturligtvis. Nu ska vi se här vad vi börjar med. Och då börjar vi med Ivar 27, 2, 7. Och vi fortsätter med Ivar 29, 2, 9.
Niklas 45, 4, 5. Niklas 33, 3, 3. Niklas 37, 3, 7. Gustav 53, 5, 3. Bertil 1, enkel 1. Och här ser vi bilder från din sambos Instagram. Det är hon som har tagit de här vackra bilderna. Ja, det är det. Bertil 3, enkel 3, Isabelle. Du är fantastiskt duktig på att fota. Olof 68, 68. Niklas 35, 35. Gustav 49, 49. Ivar 26, 2, 6. Bertil 8, enkel 8. Niklas 32, 3, 2. Ivar 20, 2, 0. Olof 67, 6a, 7a. Gustav 60, 6a, 0a. Bertil 4, enkel 4. Gustav 59, 59. Samtidigt som vi ser hashtag min bingolottobild i tv. Olof 72, 72. Gustav 56, 56. Bertil 12, 1, 2. Bertil 2, enkel 2. Gustav 46, 4, 6. Där har vi bingo, mina vänner. Och ni ringer då in på 099 13 300 så har ni chansen att spela miljondubbletten. Det blir häftigt, blir det. Nu så ska jag gå bort till bilen, för jag ser att det har hänt en liten grej här. Det har blivit, jag vet inte, men du, André, det verkar som att bilen har blivit lappad. Har du någonting med det där att göra, eller? Nej, men jag kan förstå att den har blivit det, för den har stått här väldigt länge nu, tycker jag. Ja, det har den gjort. Den har varit med här några veckor. Och ja, vi kan väl göra så här helt enkelt, att den här bilen är nämligen värd 299 500 kronor om man ringer in på 099 14 400. Alla ni med lott kan göra det, så har alltså chansen att vinna den här bilen. 100 000 kronor i kontanter eller den här bilen för 299 500. Men det är, man vill ju inte starta dagen med en p-bot om man får den här bilen. Så vi gör så att vi skrynklar ihop den, så viker upp den, vänder den så, blåser. Behöver man inte göra egentligen, men det blir ännu enklare om man gör det. Vänder på den så här, öppnar upp den här nu blåsta p-boten, och då upptäcker vi att det är istället 500 kronor. Ja visst. Och då gör vi så här att då sätter vi den här, så avrundar vi istället till att den är värd 300 000 kronor. Så är det. 099 14 400. Nu så
står det en person som vi redan har sett på scenen beredd att framföra en jättebra låt. Jag lyssnade nämligen på den när vi repeterade lite innan. Ja, ni ska få höra den nu. Jag är spänd för jag vill höra den igen. Här kommer hon. Mariette! Mina damer och herrar, tillsammans med Emily Eriksson som också är medförfattare på den här vackra låten. Och nu har vi en första inringare på våran miljondubblett. Hej, vem är det jag pratar med? Hejsan, det är Samir Osmanovic. Hej, var det Samir då? Samir. Samir, hej Samir. Ja, du, var ringer du ifrån? Från Angered. Från Angered, det här är ju närhoods så att säga. Stämmer. Ja, vad härligt. Du, har du spelat bingolott ofta? Ja, det har jag gjort faktiskt. Nästan varje söndag. Ja, vad kul. Helt underbart att höra. Och nu kommer du fram och får spela miljondubletten. Vad säger du om det? Det är första gången i livet och tro mig, hjärtat bankar. Ja, vad härligt. Gott att höra det alltså. Hjärtat bankar. Du, så här är det. Du ser att det finns massor av olika summor här bakom de här fälten och även bilar. Och även då två stycken fält med 1 miljon kronor. Det är nu du har chansen att bli miljonär, Samir. Okej. Okay. Ja, men vi ska inte göra det så här lätt så du får välja redan nu. Jag tänker att vi vänder på de här och så blandar vi om dem lite.
Och nu litar jag på att du hittar två stycken likadana. Vi spelar och väntar nämligen att du ska få ett par. Okej. Okay. Mm, så vi börjar med en siffra. Vilken är det du vill vända upp direkt nu? Nummer sex. Sa du nummer sex? Nej, förlåt, nummer fyra. Okej, okay, bra. Fyra alltså. Då tar vi fyran här. 75 000 börjar vi med. Vilken lucka vill du ta nu? Nummer sex. Jag är med dig här nu. Du väljer vinsten 25 000 kronor. Vi behöver en lucka till. Vilket nummer tar du då? Nummer tre. Kommer här. 10 000. Men vi har inget par än så länge, så vi fortsätter lite till, Samir. Nummer 12. 12. Är du nervös, Samir? En Volkswagen T-Roc har vi där. Nu börjar det hetta till här. Vilken lucka vill du vända på nu? Nummer 28. Vänta, Samir. Ja, det finns inte 28. Det finns bara upp till 21. Ta nummer 17. 17 kommer här. 10 000 kronor blir det, Samir. Men du, Samir. Ja. Vet du, vi har en regel i miljondubletten som jag tror att du kommer gilla. Det är nämligen så här att du får stänga den luckan om du vill och fortsätta en gång till. Ja, gärna gör jag det. Ja, och det är sista gången nu, så vi hoppas nu på något bra här nu, Samir. Kör en ny lucka, och det finns ju inga 10 000 kronor kvar. Ja, då kör vi nummer 8. Nummer 8 kommer här. 50 000. Okej. Okay. Nu tar vi en till. Nummer 7. 75 000 blev det! Ja! Ja, vad bra! Vad underbart, Samir! Lova mig nu, ställ till en jäkla fest där hemma. Ja, jag gör absolut. 75 000! Tack så mycket! Hej då, Samir! Hej då, så bra! Hej då, samma. Ja, det är underbart. Ja, hej, vad är jag med mig nu? Ja, du har Lena Bengtsdotter här från Helsingborg. Hej, Lena från Helsingborg. Du, vi ska ju spela miljondubletten nu. Ja, det blir ju spännande det. Ja, du kan bli miljonär och du ska få välja ett nummer direkt rakt ut nu bara. Jaha, 9. Ja, men vänta lite, förlåt. Vi ska ju blanda också, jag är så inne i detta nu. Vi gör så här. Annars hade du sett liksom lite så här. Nu! Ja. Nu är jag beredd också. Ja. Ja. Men då tar jag 9. Vi tar 9. Det gör vi. 50 000 börjar vi med där. Okej. Okay. Vad tar du nu för nummer då? 6. Nummer 6. 10 000. Mm. Men vi fortsätter. 19. 19. En Volkswagen T-Roc. Okej. Okay. Vi fortsätter lite till. Nummer 1. Nummer 1. Oj. Ja. Välj nu rätt nummer, Annette. 1. Där kom pulsen fram till dig. Nummer 13 tar vi. Nummer 13. Du väljer vinsten 25 000. Och du väljer ett nytt nummer. Nummer 8. Du väljer vinsten 25 000 kronor och nu bildat ett par, och det är det du har vunnit. Men precis som Samir, Lena, så får du ju stänga och fortsätta om du vill. Men det är du som väljer detta. Jag stänger 25. Ja, vi fortsätter alltså, eller hur? Jajamän. Ja, och då tar vi ett nytt. Tar vi nummer 14. Ja, 14 tar vi. 75 000. Det är många möjligheter här nu.
Ja, herregud. Lena, herregud. Ja, nej, men då får vi chansa på nummer 10. 10? Och där har vi en bil! En Volkswagen T-Roc. Nej, men herregud! Ja, det är sant! Du skojar! Nej, det är helt sant. Det är sant alltså. Jag tycker det är underbart. Åh, herregud! 254 000 ungefär i den värld, Lena. Och jag tycker det är så roligt att du säger att du chansar på det sista numret. Vad gjorde du med de andra numren, tänkte du? Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Nej, vi är glada att du ringde och att du vann den här fina Volkswagen-bilen. Hoppas att... kör försiktigt, säger jag, helt enkelt. Ja, tack ska du ha. Ja, det är bra. Hej då! Ha det gött. Tack ska du ha. Hej, hej. Ja, nu mina vänner så är det er möjlighet att ha tur. För att nu ska ni titta på serie- och lottnummer. Här har vi en fin utlottning. Det är så hälsosamt och stärkande i fjällen. Här är sport- och fritidsutrustning för 5 000 kronor. Till er tre med följande serie- och lottnummer. 7 574. 31 971. 7581, 39252, 7581, 40210. För den som är mätt och nöjd är livet en fröjd. Här kommer mat för 5000 kronor till er som har serie- och lottnummer 7574, 26543, 7579, 54 493. Ja, stort grattis. Vi har ju en bil i studion också. Den har möjlighet att vinna bilbingot 099 14 400. En Volkswagen Golf sportskombi värd 299 500 plus min 500. Det blir 300 000 kronor jämnt. Nu ska vi alldeles strax ta en liten paus. Och Mariette, efter pausen så kommer jag att prata. Ja. Då ska vi prata om det här. Och vi kommer även ha tvåans bingo. Vi ses. Jag vann 5000 sport och fritid och en ny bil på Färgfemman i söndags. Jag blev jätteglad. Tusen tack för vinsten, Bingolotto. Ja, varmt välkomna tillbaka ska ni vara. Det var Elinor från Funäsdalen och jag kommer ihåg det samtalet. Det var så underbart att leverera en bil ur Färgfemman till Elinor. Men nu har ni chansen. Det är en minut kvar på bilbingot. Ni har alltså en minut kvar att ringa 099 14 400. Och här kommer ni fram och har chansen att vinna antingen 100 000 kronor i kontanter eller den här Volkswagen Golf sportskombi värd 299 500 kronor plus en extra 500. Det blir 300 000 kronor jämnt det. 099 14 400. Vi har också lite olika medlemmar i vårt husband. En amerikan som vi ska prata lite närmare med. Han står här uppe och jag får ta detta på engelska. Hal, hello! Stefan, how you doing? I'm fine. Now, this is your last show. This is. I've been here since New Year's. Yeah. Waiting out COVID in Los Angeles. Yeah, and you are a big star in Los Angeles. I make music for movies and TV yes. and stuff. And what kind of movies have you made? The Greatest Showman, Mulan, yeah. and a bunch of other fun stuff. Ah, han har gjort så mycket grejer. Alltså, det är häftigt. Thank you. Och vi har med honom här. You have a lot of toys here. It's a playground. It's a playground. Show us... Oh, wonderful, wonderful. Good luck in LA. Thanks for having me here. Ja, ni förstår ju själva vilket jobb för hans föräldrar när han fick bära hem allt det där på födelsedagar och julafton och allting. Men jobbigt det kommer inte bli nu, för nu ska vi ha ännu mer kul. Nu är det tvåans bingo. Så det här, Gustav 56 börjar vi med. Femma, sexa.
Olof, 75. 7-5. Gustav, 46. 4-6. Niklas, 38. 3-8. Bertil, 12. Enkel. Eller förlåt, 1-2. Bertil, 12. 1-2. Ivar, 18. 1-8. Ivar, 21. 2-1. Bertil, 11. 1-1. Gustav, 57. 5-7. Niklas, 33. 3-3. Bertil, 14. 1-4. Gustav, 49. 4-9. Olof, 65. 6-5. Niklas, 35. 3-5. Bertil, 1. Enkel etta. Olof, 63. 6-3. Niklas, 44. 4-4. Olof, 66. 6-6. Niklas, 37. 3-7. Gustav, 52. 5-2. Niklas, 34. 3-4. Gustav, 58. 5-8. Olof, 69. 6-9. Ivar, 16. 1-6. Olof, 73. 7-3. Niklas, 45. 4-5. Ivar, 29. 2-9. Bertil, 9. Enkel, 9. Bertil, 5. Enkel, 5. Ivar, 28. 2-8. Bertil, 8. Enkel, 8. Gustav, 47. 4-7. Bingo!
Där var det bingo. Ring in 099 13 300 så är chansen på miljondubletten. Ja, där fick husbandet spela länge och jag hoppas att många av er fick bingo. Nu så ska vi aktivera den här härligheten, nämligen våran jackpot. Den är på 529 486 kronor just nu. Alla med lott kan ringa på 099 25 500. Men vi ska ju sätta igång den såklart så att den börjar röra sig uppåt ännu mer. Så jag ger den en liten skjuts så här så ser vi. Där kommer den igång. 099 25 500 alltså. Så har ni chansen att vinna den ikväll. Ja, extra chansen har vi delat ut nu i veckan. Och titta här, jag fick nämligen leverera en bil till en vinnare uppe i Gnesta. 50 mil var det att ta sig dit med den bilen. Men inte bara det, ja, han hade ju en dubbellott också. Så jag fick liksom ta med mig två stycken bilar upp. Och det är ju inte helt enkelt. Men ja, det gick till sist. Men jag vill rekommendera att... ni får nog ta med er en vän helt enkelt om ni får två bilar. För det är nog lättare i alla fall. Det här var görjobbigt tycker jag. Men nu ska vi se här. Hej, vem har jag med mig här? Hej. Har jag någon med mig? Hej, vad heter du? Jag heter Georg Skarpsvärd. Vad sa du att du heter? Georg Skarpsvärd. Georg? Ja. Tjenare Georg, du har ju kommit fram nu till vårat bilbingo. Det är hur häftigt som helst. Du har chansen på en bil eller 100 000 kronor i kontanter. Ja. Ja. Och du, Georg, vad har du för typ av lott? Dubbellott. Så det kan bli två bilar även för dig eller 200 000 kronor? Ja. Georg, var ringer du från? Från Boden. Boden. Oh, det blir långt att leverera om sakerna. Ja. Du, vill du ha N som är Niklas eller G som är Gustav? Jag tar G. G, alltså det här är spännande nu oavsett. G som är Georg. Ja. Du har vunnit två bilar! Alltså, där är den. Två såna här. Och två sådana här också då antagligen. Jag får börja trolla ännu mer helt enkelt. Ja. Du, Georg, du kommer ju åka runt där i Boden med två bilar. Det blir kul att se det där. Ja, det blir kul att se hur man orkar hänga med. Ja, vet du vad? Jag har sett en snöplog på den första bilen och så kan du ha sommardäck på bilen bakom. Ja. Ja, du, Georg, du får göra hur du vill. Stort grattis. Ja, tack. Hej då, Georg. Ja, det händer mycket här i Bingolotto och nu händer det en utlottning också. Titta på era serie och lottnummer. Visst vill man dona och göra mysigt hemma nu när vintern är här. Kanske sjunka ner i en ny soffa. Här kommer möbler och heminredning för 25 000 kronor till dig med följande serie och lottnummer. 7580 30 759. Ja, det är konfetti här i studion. Det är härligt. Och jag hoppas att det ska bli mer konfetti. Här står jag vid jackpotten som nu är uppe i 531 000, drygt alltså en halv miljon kronor. 099 25 500 ringer ni. Alla ni med lott som är chansen att vinna den här jackpotten. Nu står de på scenen igen. Mariette uppbackad av Emily Eriksson. Ge dem era hjärtan. Här får ni deras. Back down, not gonna lose faith as long as you're around, 'cause I could wait a million years. I know your eyes are crazy, you'll never fall, and baby I'll wait forever, and you haven't really tried to make it right, but that's okay, 'cause I could wait. I could've waited a million years. I could've.
Mariette. Familjens year. Mm. Då har vi med oss någon på telefon. Ja, det är Katarina. Hej Katarina, var ringer du ifrån? Vetlanda. Vetlanda. Är du släkt med Lena Philipsson? Nej, det är inte. Hur många gånger har du fått frågan? Nej, ingen. Nej, vad bra, då var jag först i alla fall. Ja. Du, miljondubletten ska vi spela nu. Ja. Och som du ser här så finns det ju massa olika summor och bilar och du kan alltså ha chansen att bli miljonär nu. Ja, så vi gör så att vi vänder om de här. För det blir lite mer spännande, Katarina. Ja. Och så skulle jag vilja att du väljer ett nummer, vilket som helst, mellan 1 och 21. 21. Vi börjar med 21 direkt. Ja. 10 000 har vi i den hörnan. Vilket nummer tar du nu? 9. Oj, det är verkligen på diagonalen det här. Störst och lägst. Vad tar vi nu? Då tar jag 6. 6. Då tar vi den här. 10 000. Och då är det ju så här, Katarina, att du har ju möjligheten att stänga den sista luckan du öppnade. Och så kan du fortsätta om du vill det. Men du behöver alltså inte göra det. Ja, men det vill jag. Ja, jag förstår det. Det är bra, vi stänger den. Och så får du välja ett nytt nummer. 18. 18. Du väljer vinsten 25 000 kronor, men vi väljer vidare för vi letar efter ett par. 13. 13. 75 000. Vi tar ett nytt nummer. 2. 2. Du väljer vinsten 25 000 kronor blev det, Katarina. Ja, tack så hemskt. Vetlanda. Ja, och då ser du här också bilderna, så du väljer ju själv sedan vad du vill ha, om det är inredning eller om det är smycken eller något annat härligt. Mm, tack. Du, tack så hemskt mycket, Katarina. Tack. Hej då. Ha det gott, hej då. Hej. Hej. Så, från Vetlanda så ska vi ta oss till vart då någonstans? Ja, då ska vi till Gävle och det är Eva Nyholm. Härligt, Eva från Gävle. Du vet vad som händer här, eller? Miljondubletten? Ja, jag vet vad som händer. Ja, och vi hoppas ju nu att du ska bli miljonär, men det återstår att se. Vi blandar om det... de här. Vi blandar om de här fälten. Blanda på du. Mm. Och nu har vi de här färggranna luckorna som du får välja en siffra mellan 1 och 21 nu. 3. Vi börjar med nummer 3. Oh, vilken bra start. 1 miljon har vi där. Nu ska vi bara hitta den andra 1 miljonen. Nummer 17. 17. 10 000. Det är spännande när ni väljer att göra på det här sättet. Vad tar vi nu då? 13. 13. 75 000. Då fortsätter vi. 7. Du väljer vinsten 25 000. Men det är ju paret vi är ute efter. 19. 19. 50 000. Nu har du många möjligheter här, Eva. 15. 15. Och då har vi 50 000. Då har vi ett par där, Eva.
Ja. Så 50 000 kronor har du vunnit. Hur vill du göra? Vill du fortsätta eller är du nöjd? Jag är nöjd så. Du är nöjd så. Då säger jag stort grattis, Eva. Tack för det, du. Ha en fortsatt trevlig kväll. Detsamma till dig. Hej då, tack. Hej då. Hej då, hej då. Hej, hej. Sådär. Hej, Mariette. Hej. Ja, du, nu kan vi slappna av lite här nu. Dina fantastiska låtar är liksom avklarade. Och nu har vi ju den här burken här. Men vad har ni gjort? Ja, men varför har jag gjort den här burken överhuvudtaget? Vill du berätta varför det? Varför du har gjort det, men du är inte kär i mig, väl? Nej. Nej. Det är för att Isabelle, hon ger ju en lapp till mig varenda dag. Eller jag får plocka en lapp om dagen. Och det står någonting varför hon är kär i mig just idag. Vad fint. Ja. Och då tänkte vi så här såklart att vi ska ha en burk till dig också. För även om jag inte är kär i det så tycker jag om det väldigt mycket. Vad härligt. Ja. Och vill veta mer. Så varsågod och ta en liten lapp. Men, har jag sagt att jag inte gillar överraskningar eller? Ja, men det här känns läskigt. Ja, det är det. Och jag vill att du läser upp och svarar också. Jag ser att det är mycket mer text än vad det brukar vara på Isabels lappar. Ja, det var mycket på den. Vad står det? Nu när du är med i Bingolotto, finns det något program du inte kan tänka dig att vara med i? För du har ju inte varit med i Bingolotto innan, alltså fram till nyår. Nej, så är det inte sådär. I mitt egna namn i alla fall. Nej. Finns det något? Finns det något program? Nej, men jag får nog säga ändå Fångarna på fortet. Ja, det hade inte du velat. För det är skräcken där att hamna i spindel... båset. Ja. Så det får bli mitt svar på den. Men vad modigt om du någon gång kommer över den rädslan. Ja, nej, men det har jag väl gjort lite kanske, men inte till den grad att jag skulle vara med i fortet. Nej. Ja, vem är Bosse? Mm. Bosse har ju blivit en kär ny vän. Ja. Det är en boxer. Just det. Och vi har ju sett några bilder och jag tror att vi har en bild till här nu på Bosse i... eventuellt kommer upp. Ja, men Bosse, han är en speciell filur. Mm. Han är väl 5 år, men han är som en liten katt, som jag beskriver honom. Ja, för var inte du lite rädd för hundar? Jo, jag har haft lite så respekt för hundar, för jag blev faktiskt biten i armen när jag var liten. Ah. Skulle springa och leka hos en kompis och så kom den så hoppade upp och tog. Så jag har haft lite så, jag litar inte riktigt på dem. Nej, men ni litar på varandra nu, eller? Ja. Vi är tajta alltså. Det trodde jag inte att jag skulle uppleva. Du, jag tänker så här, vi ska ta några till. Det är faktiskt många lappar kvar. Ja, ja, ja. Men vi ska alldeles strax gå på våra nyheter. Och då tänker jag att då vill jag informera våra tittare lite om den här jackpotten innan dess. Här har vi nämligen vår jackpot som är uppe i drygt 537 000 kronor. Alla ni med lott kan ringa in på 099 25 500 så har ni alltså chansen att vara med på den. Och när vi kommer tillbaka, då ska vi naturligtvis gå in i fler djupa samtal med Mariette och överraskningar. Vi ses snart igen. Ha det så fint. Hej då! Presenteras av Volkswagen personbilar och semesterresor med Apollo. Då presenteras av 30 vitvaror på nätet och Intersport. Mamma är inte hemma. Inte mamma hemma? Robby, vem är det som är hemma där då? Pappa. Hämta pappa då. Han är på toa. Jasså. Ja, det är bra. Robin? Mm. Robin? Ja. Du hör inte vem det är, va? Jo, det är morfar. Alltså. Vad ska du bli när du blir stor? Nu kommer pappa. Alltså. Morfar? Nej, det är inte morfar. Hallå? Ja,
det är fantastiskt underbart med de här nostalgiklippen från Bingolottos 30 år. Och vi kommer få se några sådana här klipp för varje gång vi ses på söndagarna. Jag står här med våran jackpot. Den är uppe i över 560 000 kronor nu. Och det är bara en minut kvar att ringa in på 099 25 500. Så ni har alltså chansen att vinna den här jackpotten. Eller någon av de andra beloppen, 25 eller 50 000. Men det är ju jackpotten vi vill ha, naturligtvis. Och lite tidigare i afton så sa jag att jag var ute och delade ut extra chansen vinnarens bil. Och det gjorde jag. Jag åkte till Tommy i Styckers, nu ska vi se vad det var, Åkers Styckebruk heter det, utanför Gnesta. Och överraskade honom på hans jobb. Han hade ingen aning, men titta nu. Nu. Tjenare. Kom ut ur stugan. Hej. Hallå. Är det Tommy? Ja. Hallå Tommy. Det känner jag igen. Ja, du gör det. Ja. Vad brukar du göra när, med lotterna som du inte har vunnit något på? Ofta slänger dem. Ja. Ja. Min dotter, vi har ju spelat ihop det sista. Ja. Jag tror hon har registrerat dem. Ja, på någonting som heter extra chansen, eller? Så var det nog, ja. Ja. Vad innebär det då? Ja, att man kan vinna något. Vet du vad man kan vinna? Du skojar med mig nu, va? Nej, jag är fullständigt allvarlig. Oj. Tommy, du har vunnit en bil. Du skojar. Nej, du har gjort det. Det är inget skämt det här. Nej. Rumpa-pa-rumpa-pa-rumpa-pa-rumpa-pa-rumpa. Kom nu, Tommy. Där står den. Britans ny. Jajamän. Är det nyckeln? Ja, det här är helt sjukt. Ja. Lillan då, mitt ex, sa att ska vi inte spela när vi ändå ska käka ihop? Ja, just det. Och så. Vi skulle bara vara vi tre som känner varandra. Ja. Och ni är kompisar och vänner och ni har det gått ihop tillsammans med Julia, din dotter. Ja. Vad var det för lott du hade? Det var en dubbellott. Vad brukar det innebära när man har en dubbellott? Att man får två saker av det man vinner. Titta där borta. Rätta tre! Det här är lilla. Alltså, det här känns ju som att det inte är min vinst egentligen. Jag hade nog slängt lotten när jag hade kommit hem med den i fickan. Lillan tjatar på att vi ska spela. Julia skickar in extra lotterna. Julia inne vill nog kramas. Grattis! Tack. Underbart var det att träffa Tommy där uppe faktiskt och dela ut den här vinsten. Mariette, vi hade ju en liten burk med lappar här. Ja, just det. Och jag tänkte att vi skulle ta några av dem här. Mm. Jag har tagit en. Mm. Du läser och svarar. Ja. Mm. Vad har du alltid i kylen? Mm. Oj. Stark sås. Stark sås. Och nagellack. Nagellack? Ja, du. Ja. Gäller det inte att ta fel när man ska ha ketchup då? Ja, ja. Här har du en till. Tack. Mm. Vill du vara med i Melodifestivalen igen? Det är ju många som undrar det, tror jag. Ja. Det blir ett kort svar. Mm. Ja. Ja. Det vill jag ju. Ja. Det är ju, och så tar vi den sista snabbt här också. Om tillfället skulle dyka upp. Skulle du våga klippa dig i direktsändning? Har ni någon plan? Jag har en sax med mig. Ja, men då kör vi. Nej, det skulle jag inte våga. Det skulle jag inte våga. Nej, det skulle inte det. Det tyckte jag var rätt svar, för då kan jag liksom gå över direkt och säga att då kör vi treans bingo istället. Yes. Sådär. Treans bingo är igång och vi börjar med Bertil 10, 1, 0. Gustav 48, 4, 8. Olof 62, 6, 2. Gustav 55, 5, 5. Bertil 4, enkel 4.
Ivar, 23, 2, 3. Olof, 63, 6a, 3. Gustav, 46, 4, 6a. Bertil, 13, 1a, 3a. Och så har vi Bertil, 7, enkel 7a. Niklas, 33, 3a, 3a. Ivar, 29, 2a, 9a. Gustav, 52, 5a, 2a. Niklas, 35, 3a, 5a. Gustav, 51, 5a, 1a. Olof, 69, 6a, 9a. Niklas, 38, 3a, 8a. Niklas, 41, 4-1. Här har vi lite bilder ifrån Gnesta-trakten. Ivar, 27, 2-7. Niklas, 31, 3-1. Ivar, 20. 2-0. Bertil, 3. Enkel 3. Niklas, 45. 4-5. Där var det bingo, mina vänner. Stort grattis. 099 13 300 ringer ni på om ni vill komma fram och spela miljondubletten. 099 13 300. Och har man inte fått bingo, ja, då har vi ett slutspel som vi ska se vad som kommer fram på. Så vi tittar här vad som rullar fram. Slutspelet alltså. Alla er som inte har fått bingo, ni ringer 099 26 600. Och vad kan det bli den här gången då? Jo, det blir 75 000 kronor till en vinnare. Massa härliga slantar som ni alltså då kan få hem på 099 26 600. Och här så ska vi se om det blir ännu mera sköna slantar. För nu är spänningen härlig. Vi har jackpotten här och vem har jag med mig? Doris heter jag. Hej Doris. Var ringer du ifrån? Matfors. Matfors. Du, nu är det jackpottchans här. Ja. Ja. Som du har längtat. Åh, vilket nummer du har våndats över. Eller hur? Ja, precis. Ja. Vad ska vi ta för nummer då? Ja, 9. Du sa 9, va? Ja. 9. Okej. Okay. Är du beredd, Doris? Nej, men gör det då. Okej, okay, inte jag heller. Men vi ser vad du har vunnit. Du har vunnit 25 000 kronor. Har du vunnit. Tackar. 25 000. Du, det är väl jättebra. Ja, jag hoppas att det varit lite spänning. Och det vart det, verkligen. Ja, vad bra. Ha det så gott då. Hej då så länge. Hej då, hej då, hej då. Hej. Ja, då har vi, då ska vi se. Ja, såklart. Det här ska jag ju, det här var bra att jag fick titta ner i manuskorten. För om man vinner det här, då behöver man inte titta i korten. Det har blivit dags för era serie- och lottnummer. Och titta här, läxhjälp.
Kanske vill du läsa upp dina betyg eller få hjälp med att plugga på det stora matteprovet. Ja, ibland kan man behöva lite studiekursning och läxhjälp för att nå sina mål. Och det kommer här. Ja, du får nu 15 000 kronor till en egen lärare som ser till dina behov. Läxhjälpen går till dig med serie- och lottnummer 7581 44 460. Sådär, stort lycka till med det. Jag vill påminna om slutspelet 099-26-600. Ringer ni om ni vill ha chansen att vinna 75 000 kronor. En vinnare, ni som inte har fått bingo. Alldeles strax så ska vi spela finalspelet. Och titta här, jag tror att Anneli Håkansson står här och är spänd av förväntan och nervositet. Vi ska se hur det går strax. Ha det så gott så länge. Hej då. Välkomna till Bingo Lotto. Nu så är vi inne på sista akten och direkt så vill jag påminna om slutspelet som är 75 000 kronor till alla er som inte har fått bingo. Ni kan alltså ringa på 099 26 600 så har ni chansen att vinna 75 000 kronor. Och här har vi ett samtal från treans bingo. Vem är det jag pratar med? Jörgen. Hej Jörgen, var kommer du ifrån? Vattholm, Uppsala. Uppsala. Du, vi ska ju spela miljondubbletten nu. Ja. Har du kikat? Du ser här bakom mig så har jag massa summor och här har ju du chansen att bli miljonär. Jajamän. Mm. Men vi ska göra det lite svårt för dig så jag gör så att jag blandar om alla de här. Okej. Och nu Jörgen så ska du få välja en siffra mellan 1 och 21. Vilken siffra tar du då? Nummer 3. Vi börjar med 3:an. Ja. Vi går ut men du väljer vinsten 25 000. Det är ett par vi letar efter så du får äran att öppna en till. Vad tar du då? 16. 16 kommer vi här. Och du väljer vinsten 25 000 blev det ju nu då Jörgen. Men regeln säger att vi kan en gång vända tillbaka den senast tagna luckan för att försöka hitta ett par som förhoppningsvis är större. Men risken finns att det blir mindre. Vad gör du? Jag vänder tillbaka. Vi vänder tillbaka den. Och så kör du en ny siffra. 5. 5. 50 000. Vi fortsätter. Mm. Du hör mig hela tiden, Jörgen, va? Ja, jag hör dig hela tiden. Ja, vad bra. Jag blir så orolig. Jag tar 14. 14. Har vi där. En Volkswagen T-Roc. Och hitta nu ett nummer med den på, Jörgen. Ja, tack. Vad blir det då? Nummer 21. Nummer 21. Ja. Och då blev, ja det blev helt enkelt. Du väljer vinsten för 25 000. Men du gav oss spänning Jörgen genom att stänga luckan och välja på nytt. Och chansen fanns och här fick du massor av olika grejer att välja mellan. Jättebra. Jörgen, ha en fortsatt trevlig söndag. Ja, tack. Hej då så länge. Hej. Hej, hej. Hej. Och vem har jag med mig nu? Marianne Nilsson. Hej Marianne. Hej Marianne från Trollhättan. Hej. Hej. Du, vi ska ju spela miljondubbletten, du och jag också. Ja. Mm. Det är ju ett roligt spel, så vi ska göra det ännu mer spännande genom att då vända om alla de här olika beloppen upp till 1 miljon kronor. Det finns bilar och allt möjligt. Och nu då så ska du vara med och välja ett par. Vilken siffra tar du Marianne? Jag tar nummer 4. Vi tar nummer 4. Vi går ut med 50 000 kronor. Vart ska vi vandra nu? Ja, då tar vi nummer 7. Nummer 7. Du väljer vinsten 25 000 och du väljer ett nytt nummer. 18. 18.
75 000. Jo, då ska vi se. Då tar vi nummer 15. 15, då tar vi den. Och då fick du 50 000 kronor här nu, Marianne. Ja. Men precis som Jörgen så får ju du vända om den sista luckan om du vill det, men det är upp till dig. Mm. Vi är två systrar som spelar här, så jag får konsultera med min syster lite grann. Ja, visst. Hon tycker att vi behåller detta. Hon tycker det. Är det er slutgiltiga överenskommelse? Ja, vi är nöjda. Ni är nöjda? Ja. Stort grattis till dig och din syster för 50 000 kronor. Tack. Hej då. Hej då. Tack. Och nu, mina vänner, så är det dags för finalspelet. Mm. Anneli Håkansson från Grytgöl sätter nu upp den här pucken. 1 miljon extra på 100 000 kronor. Hej och välkommen, Anneli. Tack så mycket. Du är ju här och du representerar någon annan. Ja, det är min pappa Ove som har vunnit. Ove, ja. Och vet du vad? Vi har ju en liten hälsning från Ove. Vi ska titta på den. Hej och lycka till nu. Han är en man av få ord. Ja, precis. Ja. Det är stort att han är med på video. Ja, faktiskt. Men vad gulligt. Du, bilden vi såg, det röda huset där, är det från, är du uppväxt där? Ja. Ja, det är från våran gård. Jag bor faktiskt i huset bredvid. Ja, just det. Och hur många generationer har bott där? Mina barn är 50 generation. Det är otroligt. Ja. Och sen så vet jag också att din pappa abonnerar på Lotter. Ja. Eller hur? Från Grytgöls IK. Ja. Ja, och där har jag en rolig information som jag vill kolla om det är rätt. Ja. Stämmer det att det finns fler medlemmar i föreningen än vad det bor folk där? Absolut. Det är nästan dubbelt så mycket medlemmar som i boende. Hur många medlemmar är det? Dryga 500. Det är 525 invånare, tror jag. Och så är det nästan 1000 medlemmar. Ja. Ja, det är häftigt. Och skidor är det? Skidor och fotboll och allt möjligt. Ja, härligt. Och varpa. Mm. Men du, Anneli, ska vi ha lite spänning nu, tycker du? Ja, eller? Det är väl dags nu, va? Ja, det är det. Ja. Mm. Då gör vi så att vi sätter igång hjulet. Oh, nu, Anneli, sitter pappa och hela familjen hemma och är spända. Ja. Och då är det som så här, här har du den här fina röda knappen. Mm. Det är en sån där jättebra knapp som inbringar härliga slantar. Så om du vill ha handen lite ovanför här. Ja. Och så väljer du nu precis när du vill stanna, så ska vi se vad som händer. Absolut. Där apterar du stoppet. Är det, vad känner du nu i kroppen? Ja, det är ju spänning och nervositet, men samtidigt så är det ju lite skönt att det är dags ja, nu. Ja, det är så, va? Ja. Jag har liksom väntat på den här dagen. Ja, allt är ju bara plus. Ja, liksom. Verkligen. Nu ska vi titta här. Ja. Det är ju spännande här. Oj, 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 oj. Åh, vad man har det. Och Petter, sambo, Anneli kom in, eller man, jag. Alltså, du, 1 miljon. Ja, men titta där. Det är inte dumt. Alltså, jag fick sån puls här. Alltså. Ska du ringa pappa sen? Ja, det måste jag. Ja, herregud alltså. Vilken spänning. Ja, mina vänner, det är precis så här man ska avsluta en sån här underbar kväll. Tack för att ni har tittat. Slutspelet finns ju kvar för alla er som inte fick bingo. 75 000 kronor till en vinnare. 099-26-600. Ni har 1 minut kvar. Tack så hemskt mycket också Mariette som kom upp här och varit med hela aftonen. Tack så hemskt mycket. Tack André, tack så mycket husbandet. Vi säger lycka till Hal som ska be sig till Los Angeles. Vi har ju ett nytt program nästa söndag och det kommer Lotta Engberg att leda med glamour och bravur, hårdrock och jazz. Det är nämligen så här att Mustache kommer och också Isabella Lundgren. Det blir spännande. Vi säger tack så mycket och hej då.
Bingolotto presenterades av Volkswagen Personbilar, Semesterresor med Apollo, 30 vitvaror på nätet och Intersport.